var det lilla köket och jag och min lilla syster Hanna ska leka med den. Kom Hanna, vi leker. Kom. Ska vi öppna här? Här. Vi stoppar lite. Vi leker här. Vi leker här. Ja, vi behöver det här. Ja. Tack så mycket Hanna. Tack så mycket. Oj. Min mamma är sjuk, så vi ska laga någonting till henne. Det har gått jättegott till henne. Oj, vi ska inte laga en pepper. Stoppa det här. Jag ska bara vända lite på det. Max. Hej, Hanna. Kom, vi säger hej då. Vi ska äta nu. Hej.